Ja, Thomas, det blev seger hemma mot Oskarshamn senast. Hur ser du tillbaka på den matchen? Ja, jag tycker vi började matchen bra. Halva matchen är vi ju klart bättre. Jag tycker vi avgör matchen där. Sen blir det väl lite att vi går ner i tempo, tycker jag. Men vi gör det vi ska göra och punkterar matchen. Och har lite flyt också i avgörande läge. Men vi har 5-1 efter halva matchen, så att, kunde vi gå på det. Vi har ju flera spelare utanför laget nu. Hur är status på dem? Ja, Peter och Jonas, så vet vi att de är borta ett tag. Sen Isak ska magnetröntgas, så vi kommer få svar inom kort hur status är på hans skada. Sen Lysell tränar inte idag, men han räknar vi ska vara med imorgon. Och om man då ser när de här är borta, så har andra fått chansen. Hur tycker du att de har presterat? Väldigt bra sista matchen här med Mattsson, Lysell, Radek. Jag tyckte de gjorde väldigt bra. Alla är bra skridskoåkare och kan nyttja det på ett bra sätt. Och ni skiftar också om lite i enheterna. Klasen bytte den här gången till exempel, och det känns som att man kuggar i er för att spelet börjar sitta bättre. Ja, nej, men vi vet hur vi ska spela, och sen hur man sätter ihop kedjorna och backparen och så, det tycker jag är mindre vikt, utan vi vet vad vi ska göra på isen, och då spelar det ingen roll om man spelar i den ena eller den andra femman. Nu väntar Linköping igen. Vad gäller inför match? Möt ett lag som är desperat för att vinna. De har förlorat mycket på sistone och har mycket, mycket spets i laget. Men jag vet inte, poängen är inte till in i alla fall. Så vi vet att de kommer vara laddade och vill göra en bra match. Sen är alltid sådana lag lite ängsliga också. Så att det är både och att möta sådana lag.